Okej, vi tänker spela en låt som heter Let It Be. Idag vill vi ha Birger för att han vill gärna med, eller vad? Och han sa att om jag ska med och spela med, så tänker jag inte vara med på julfesten. Så vi tänkte att han måste få med ikväll.